Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Det är tisdag den 5 september. Och börsen handlas upp idag strax över nollan. Stiger bland annat SAS som har kommit in med en rapport långt över estimaten. Ja, och en annan aktie som stiger ordentligt det är Micronic som stiger inte mindre än dryga 20% efter en rekordorder. Tur att vi har med oss Stefan idag. Du kan en del om det här bolaget. Hur stort är det här egentligen för bolaget? Ja, det är en jätteorder de faktiskt får. Man har prognostiserat på en omsättning på 2018 på cirka 2,7 miljarder om man följer Redas estimat. Och den här ordern är på 800 miljoner. Så det är en 25% höjning av orderingången och kanske omsättningen under 2018. Sen kanske inte allting faller ner för de har ju fått rabattera. Men det är en väldigt positiv order. Dessutom är det en ny order på deras nya system som är en genombrottsorder. Och sen tror jag det kan även komma följdorders på den här stora ordern från den här kunden. Så en kursreaktion på 20% upp känns rimligt ändå? Ja, det tycker jag. Sen får man ju tänka på att det väl ligger 10% blankade aktier i Micronic som är väldigt ledsna idag. De har varit glada tidigare under året och idag är de lite mindre glada. Men jag tycker att det är en befogad uppgång. Absolut. Får se om de här blankarna täckt sen efter idag. Vi måste också prata SAS såklart. Aktien är upp idag 7%. Och aktien har gått väldigt bra i år. Vad säger du, Gabriel? Gillar ni flygbolag just nu? Överlag inte, men den här rapporten måste man ju gilla. Den var fruktansvärt bra, höll på att säga. Aktien är upp säkert en 50% sen årsskiftet eller något liknande. Och de har makrofaktorer som talar till deras fördel just nu med en dollar som är ganska svag och oljepris som är fortsatt låg och så där. Och samtidigt har de besparingspaket som verkar bita då, så att säga. Så att överlag en bra rapport, men vi är ganska skeptiska till hela branschen. Det är svårt för stockpickers att prognostisera sådana bolag. Det är alldeles för mycket makro som kan ställa till det, helt enkelt. Och Stefan, apropå SAS Pref, ert största innehav. Ja, det är fondens största innehav. Hur påverkas det här av SAS Pref är ju en väldigt trevlig aktie som då ger 50 kronor i utdelning per år. Och stora frågan med SAS Pref är ju att SAS naturligtvis vill köpa tillbaka den här preffen. Och det har de möjlighet att göra för 525 kronor i februari 2018. För att därefter under februari 2019 så kommer utdelningen stiga med 5 kronor per år. Så att de vill säkert köpa tillbaka den. Och ser man på den här rapporten så ökar ju sannolikheten att de ska kunna göra det. Det var lite för bra den här rapporten. Det var lite väl bra. Vi gillar lite så halvdåliga där. För vi vill gärna behålla preffen eller att de rullar vidare preffen. Kanske inte befintliga preffägare på ett trevligt sätt. I dagsläget är det ju så att köper man aktien i dagsläget får man kanske 3% i årsränta om de köper tillbaka den i februari 2018. Vad finns det för risker i den här preffen? Det är ert största innehav. Skiljer det sig något från aktien att äga aktien? Ja, det skiljer sig mycket. Vi är ju bara intresserade av utdelningen. Så vi tittar ju naturligtvis på att det underliggande bolaget går bra. Och går bolaget underliggande bra så kan man få en uppgång i preffen av den anledningen. Men generellt sett så har ju flygbolag varit en ganska tråkig historia under lång tid. Men nu ser det ju väldigt ljust ut för bolag kortsiktigt. Ja, kanske läge att betta på flygaktier alltså. Men vi ska också fråga oss om bettingaktierna kommer flyga. Den övergången går inte av för hackare, eller hur? Vad ska man säga? Om vi försöker sätta bettingbolagen, det har varit lite humörsvängningar får man säga kring den sektorn. Hur känns det just nu generellt? Ja, men vi gillar fortsatt sektorn. Ja, men det är klart man måste vara lite mer selektiv nu efter flera bra år och så där. Men vi ser ändå att den underliggande tillväxten är väldigt bra för många bolag. Lönsamheten ligger på en bra nivå. Samtidigt så regleras allt fler marknader givetvis och det här kommer gynna andra vissa och missgynna andra då. Så att det gäller att vara selektiv helt enkelt i vilka aktier man ska äga i sektorn. Stefan, har du någon känning på spelbolagen generellt? Är det någon sektor ni vill ta i? Ja, vi äger ju ett av våra andra större innehav förutom SAS Pref är ju Evolution Gaming. Och vi tycker ju att det finns större fördelar att äga de här som tillverkar plattformen än att äga själva operatörerna. Mm, just det. Innan vi börjar särskilja de här bolagen. Vi har ju en del nyheter som har hänt i sektorn de sista dagarna. Först, Betsson byter vd, eller de ska byta vd. Lindvall blir tillförordnad igen. Jag tror det är tredje gången. Hur ska man tolka det? Det var en väldigt ett abrupt besked. Ulrik Bengtsson har ju varit i bolaget sedan våren 2016. Han har inte varit där i mer än ett och ett halvt år. Och det är lite oroväckande. Betsson är ju kanske den av operatörerna som har utvecklats klart sämst om man tittar aktiemässigt då.
Men så det är klart att det väcker lite osäkerhet kring caset. Det var ju väldigt överraskande, för han köpte ju väldigt mycket aktier bara för några månader sedan och uttalade sig att nu är det skördetid för Betsson. Absolut. Och sen helt plötsligt så slutar han på dagen. Ja. Då såg vi med lite siffror, Gabriel, som vi ska titta närmare på här. Vi hade den uppe, hur spelbolagen genererar intäkter per segment. Hur ser du på det här? Ja, men det man kan konstatera här, om man bara tittar på operatörerna, så är det att Kindred har ju störst andel av sina intäkter mot reglerade marknader. Och det här tror vi kommer vara gynnsamt för dem framgent. Med allt fler reglerade marknader så tenderar marknadsföringskostnaderna också sjunka som andel av omsättningen. Det är liksom tuffare lagstiftning kring reklam och marknadsföring och så vidare. Och det kan man titta lite på Nordic Leisure, som har det här lilla bolaget som har 82% av sina intäkter från reglerade marknader, och det är framförallt Baltikum. De har 14% av sina marknadsförings, alltså 14% av sales går till marknadsföring, vilket är avsevärt mindre än de här etablerade. De tittar på Leo Vegas, de ligger väl i topp där, va? Ja, de ligger i topp, men de får ju även så att säga väldigt bra resultat av det. Om man tittar på den organiska tillväxten så de ligger och taktar på väldigt höga nivåer, 49% här första halvåret. Så det är uppenbart att de är i en fas där de är redo att investera och plöja ner ganska mycket på marknadsföring, men får faktiskt resultat av detta då. Så att de har ju väldigt hög mobilpenetration, ja. Leo Vegas, så det är väl det som kraftigaste tillväxten. Precis. Nästan 70% kommer från mobila enheter. Mm. Så att... Och det är ju rätt tydliga skillnader om vi tittar på lönsamheten mellan segmenten, får man väl säga. Och det syns ju också i värderingarna. Hur ska man se på de aspekterna, tycker du? Ja, men det är ju, de här etablerade stora operatörerna har ju, om man tittar på Kindred till exempel, så har de en EBITDA-marginal första halvåret på 19%. Jämfört med leverantörerna då, så ligger de klart under. Alltså NetEnt och Evolution ligger ju nästan på det dubbla, 44% ungefär. Och här är det uppenbart att leverantörerna, om man tittar helhetsmässigt, så gynnas leverantörerna mer av operatörerna av de här regleringarna, helt enkelt. Och det ser man också även i lönsamheten delvis. Men vi tycker ändå att det är intressant att ta positioner i Kindred framförallt då, bland operatörerna. Just för att de ligger bra. De har en bra position inför den här regleringsvågen som sköljer över Europa och även andra marknader. Och du, Stefan, du gillar Evolution, Catena, som ligger med hög lönsamhet. Högre värdering också. Det är högre värdering. Ja, vi har ju haft speciellt Evolution Gaming under väldigt lång tid. Det är ett stort innehav för er. Det är stort innehav. Det är runt 7% av fonden. Och det är ju fortsatt väldigt kraftig tillväxt. Jag tycker det är lite förvånande att de har lägre börsvärde än vad Net Entertainment har. Net Entertainment har ju både B-aktier och A-aktier. Det glömmer man ganska ofta. Men då har de alltså ett lägre börsvärde trots att de tjänar lika mycket på kvartalet och omsätter lika mycket på kvartalet. Och till mycket kraftiga tillväxt. Så jag tycker att Evolution egentligen borde värderas med ett högre börsvärde än Net Entertainment. Håller du med om det, Gabriel? Ja, definitivt. Vi gillar också Evolution. Har gillat dem i flera år. Och man ser här att för varje kvartal som kommer så visar de också att det är inte särskilt lätt för nya aktörer att komma in och få åt sig marknad. Det är relativt höga inträdesbarriärer ändå. De har en fin produkt som gillas av operatörerna, och det här ska man inte underskatta. Och just det där med inträdesbarriärer var ju en väldigt stor del just med skeptisk mot Evolution, att det var små inträdesbarriärer. Och nu tycker jag, som du säger, att det har vänt, att man inser att det är väldigt höga inträdesbarriärer. Det är lätt att starta ett bolag som Evolution, men det är väldigt svårt att få lönsamhet i det. Det är rätt kul just med Evolution. De fick, såg jag, att Betsson då skulle öppna 14 nya bord i Live Casino igår, och det var väl inte ens någon pressrelease om det. Ganska stor lansering, men så det innebär att marknaden är väldigt het när man inte ens trycker ut sådana nyheter. Ja, Stefan gillar Evolution, men det finns också en del aktier som man inte tycker om särskilt mycket. Stefan, du har faktiskt sålt av 20% av dina innehav just nu. Ja, vi har sålt 20 procentenheter. Och det gjorde vi egentligen från vi har sålt hela våren, men vi har accelererat försäljningen efter Q2-rapporterna. Och vad är det ni säljer? Vi har sålt dollarkänsliga bolag. Och exempel är ju Skanska, Dometic och Atlas Copco till exempel. Och det är inte för att vi har sett att de har gått dåligt eller något sådär, utan det är mer just det här att vi såg att optimismen falnade lite i Q2-rapporterna mot tidigare. Du tyckte uttalarna i rapporten från ledningarna var inte fullt så positiva som de var tidigare? Eller? Nej, det tycker jag inte.
Och sen just den här stora dollareffekten som kommer slå igenom väldigt kraftigt på de här bolagen under Q3 till viss del, men framförallt under Q4 och Q1. Men när tror du att det här börjar prisas in då? När trycker ni på köpknappen? För jag uppfattar det som att du inte är så här genomnegativ till börsen. Nej, det är inte. Vi har ju haft den här lite större kassan här under sommaren nu, och nu fokuserar vi kanske mer på att vi ska köpa tillbaka en del aktier. Och det har ju lite med säsongsmönstret att göra. Sommaren är ju ganska svag många gånger, och speciellt september brukar vara svag. Ja. Och det brukar vara bra köptillfälle då att kliva på igen. Så att vi tittar väl egentligen på de här bolagen, vissa av dem igen då, att köpa tillbaka. Sandvik till exempel tycker jag är intressant. Det kommer ju en rapport som var ganska mycket bättre än förväntat. Och andas mycket optimist. Men jag såg det här uttalandet från Lundin Minings vd här i Dagens Industri för några dagar sedan, där han sa att marknaden underskattar radikalt de här investeringarna som kommer göras inom gruvsektorn. Så det är några bolag som vi tittar på. Och det här med att man pratar räntehöjningar, det är ingenting som oroar dig? Räntehöjningar brukar ju vara ganska positivt för börsen faktiskt, mot vad folk tror. Det blir initialt lite skakigt, men om man tittar till exempel på den här grafen, så har vi då jämfört lite olika tidsperioder med vad som hänt med börsen när räntan har stigit. Och det är den blåa linjen då som är räntan, och börsen är den röda linjen. Och då ser man då att övergripande då har det faktiskt stigit under de här perioderna. Och det beror ju på att vinsterna stiger i bolagen. Och det är ju trots allt vinsterna vi investerar för. Och stiger vinsterna, så brukar börsen stiga. Så jag tycker inte man ska vara allt för rädd för stigande räntor, utan man ska vara lite glad och lite lagom stigningar. Lite lagom, sådär. Mysigt. Gabriel, vad tänker du om det här? Ser du några orosmoln på marknaden? Ja, orosmoln finns ju alltid, inte minst geopolitiskt och sådär. Men jag håller med Stefan om att på vissa håll och kanter så har det kommit ner ganska rejält. Vi ser också köplägen i vissa bolag som vi gillar. Sen så letar vi inte riktigt liksom dollarvinnare på kort sikt och sådär, utan vi tänker lite mer långsiktigt och liksom försöker så att säga hitta bra undervärderade bolag som gärna har en ganska stor exponering mot hemmamarknaden i Sverige, som vi har någorlunda bra kontroll över på något sätt. Men med det sagt så håller jag med Stefan att det är... Men Bentinbolag har ju ingen dollarexponering, får man väl ändå säga. Så det är väl någonting, om man nu är orolig för dollarn. Alla pratar ju dollar just nu. Mm. En annan, Swedol. Mm. Ingen dollarexponering överhuvudtaget, va? Mm. Det är mest i Europa. Ja, är det bara Europa? Ja, norra Europa framförallt. Ja, det är framförallt Sverige då. Ja. Sen har de en liten del i Norge, men de köper in i US dollar, så att det är relativt sett en ja, då blir det andra hållet då. De är rent dollarvinnare. Absolut, okay. Absolut. Och så är det med de flesta handelsbolagen här på Stockholmsbörsen. Men Swedol gillar vi. Den har vi gillat ganska lönsamhet. Ja, absolut. Och den är på väg upp också. Det har hänt väldigt mycket i bolaget. Alltså Swedol, tittar man historiskt så är det ett bolag som länge varit en tillväxtstory mellan 2002 till 2011, så växte de 15-20% per år med väldigt hög lönsamhet, tvåsiffrigt, liksom mellan 11-14%. Sen så hände någonting 2011. De insåg väl att Sverige är ganska mättad. Var tvungna att se sig om för expansion utomlands, och då valde de Norge, öppnade några butiker där. Gick inte alls som förväntat, kostade väldigt mycket pengar. Jag likställer lite grann med Clas Ohlson när de var tvungna att gå in i UK, och det kostade väldigt mycket. Marginalen pressades oerhört mycket samtidigt som man tappar fokus på kärnverksamheten. Och samma tendenser syns i Swedol också. Men sen så har Nordstjärnan kommit in. 2015 kom de in och tog en stor post i bolaget. Jag tror de äger 30%. Det som har hänt därefter, året efter då, alltså sommaren 2016, så köpte de ett bolag som heter Grolls, alltså björnkläder, som går under varumärket Björnkläder. Det är arbetskläder, arbetsskor. Det här förvärvet har varit otroligt bra för Swedol. Man har kunnat höja lönsamheten. Man har så att säga en mycket bättre balans mellan verktyg och arbetskläder nu. Nu har man 50-50 kan man säga, och det är betydligt högre bruttomarginaler inom arbetskläder. Och man har bara påbörjat integrationen. Det finns oerhört mycket mer att göra där. Korsförsäljning bland annat och så vidare. Och vi gillar vd:n Klein Johansson Ullenvik då. Han verkar göra ett väldigt bra jobb. Och vi tror att man kan lyfta lönsamheten avsevärt från de här nivåerna. Man har väldigt mycket egna händer, och det gillar vi. Så att säga. Hur ser värderingen ut? Vi får ett P/E 12 på väldigt modesta antaganden för 2018. EV/EBIT ungefär på 10-11 där någonstans.
Och det är klart, aktien, vi fångade upp aktien vid 16-17 kronor. Den är, står säkert i det dubbla nu eller något liknande. Men vi ser att, det finns mycket som talar för bolaget. Och just att man kan göra väldigt mycket internt, det gillar vi också. De har redan visat att att det går åt rätt håll. Köper du det, Stefan? Vi ägde det. Vi känner rätt bra på dem. Det var länge sedan. Men sen blev det lite trögt som det var. Men vi har inga detaljhandelsföretag direkt. Okay. Vi är lite skeptiska mot fysiska butiker. Men vi har köpt Kinnevik och det har vi gjort för Zalando. Mm. Vi ser ju den här strukturella tillväxten. Men annars ser vi, som du säger, P12-12. Det är ju lågt så här. Men hela den branschen med detaljhandel handlas ju väldigt låga multiplar i dagsläget. Men dollarvinnare är de i alla fall. Mm. Ja. Vi tror ju väldigt mycket på den här strategin att de krymper butiksytorna och också satsar väldigt mycket på utleveranser mot kund och så där. Så att de har ett tänk där om att, och det är just därför de har gått mer och mer mot arbetskläder också, där är medias högre marginaler så att säga. Så att jag tror man kan parera den här prispressen som finns på verktyg och förnödenheter i branschen på ett bra sätt. Kul. Vi får se vad som lyfter. I morgon kommer bland annat PH Börjesson. Missa inte det. Och tack för att ni har tittat.